Hej och välkommen tillbaka till Hobbyxstudion. Idag ska vi prata gaming och hur du kan bli elit. Först ska vi prata tangentbord. Det viktiga för gamers är att tangentbord både reagerar snabbt när man trycker på dem och ser snygga ut. Och det självklart har varit för många givetvis mekaniska tangentbord. Mekaniska tangentbord använder switchar som är lite olika beroende på vilket bord man väljer. De har olika motstånd, vissa av dem klickar när man trycker på dem, andra låter inte. Mekaniska tangentbord är också mycket skönare att skriva på och används av professionella skribenter. Tänkte visa några av de här gamingprodukterna och lite vad de kan göra, hur de skiljer sig åt mot varandra och passar olika typer av spelstilar. Vi börjar med Razer Black Widow Chroma, ett tangentbord som de flesta känner igen. Det är Razers egna mekaniska switchar på de här, som är klickarvarianten. Den har Chroma som Razer använder känner till, är ju då den här bakgrundsbelysningen där man kan välja mellan 16,8 miljoner färger med egna effekter och lite sådär så det passar en setup. Det här är ett beprövat tangentbord som används av många, bland annat mig. Jag tycker det är ett jättebra tangentbord och kan rekommendera det varmt. Det här tangentbordet har en annan feature som är intressant. Här har man möjlighet att koppla in sitt headset direkt in i tangentbordet istället för datorn, vilket kan vara skönt så inte sladden kommer i vägen och så. Och det finns en USB-port som fungerar precis som att koppla den till datorn, fast du kan koppla in den här då istället. Ett annat häftigt och beprövat tangentbord som jag har är Corsair Strafe som har Cherry MX Red Switcher, den tysta varianten, så att det liksom inte låter så mycket när man skriver, vilket håller WAGO till ett minimum. Precis som Razer Black Widow Chroma så har den bakgrundsbelysningen så du kan välja färg och olika typer av effekter på. Alla seriösa gamers vet hur viktigt det är med ett bra headset. Man vill höra spelet, man vill höra sina lagkamrater, till exempel över Teamspeak, man vill att de ska höra en själv. Man vill också kunna lyssna på musik och det ska låta bra. Vi börjar med SteelSeries Siberia 200, ett av världens mest populära och garanterat ett av världens mest bekväma headset. Den har ett knivskarpt ljud för både tal och ljud från spelet och även en bra mic. Jag kör själv med Siberia och kan garantera att det sitter hur bekvämt som helst, även efter flera timmars spelande. Sen har vi Razer Manowar. Det här trådlösa headsetet har allt. Det är hur bra ljud som helst. Det är 14 timmars spelande, det vill säga om du spelar 2 timmar om dagen så en hel vecka. Du har olika typer av volymkontroller och andra kontroller under lurarna, införbar mikrofon. 7.1 för virtuell surround. Överlag väldigt bra headset som håller en hög kvalitet. Oberoende av vad man spelar så behöver man en pålitlig mus som man trivs med. Det är det verktyget man använder allra mest. Det är viktigt att hitta en mus som har rätt ergonomi för en, rätt knappar på rätt ställen och en vikt man är bekväm med. Olika typer av möss passar olika typer av spelstil som man kör, till exempel FPS, MMO, RPG, RTS och så vidare och så vidare. Så finns det olika möss som är anpassade speciellt för de typerna av spel. Först ut har vi Corsair M65 Pro. Förutom den snygga designen, RGB-belysning som du kan välja lite program på, så har den 12 000 dpi, det vill säga ganska känslig mus. Men även den här sniperknappen som du kan se här, som du håller in för att sänka din dpi, klämma av ett skott och så släpper den bara och går vidare. Perfekt för FPS. För dig som spelar MMO finns det inte många möss som är så bra som den välkända Razer Naga här då i Chroma-variant med den häftiga belysningen. Det är 16,8 miljoner färger. Den här musen har en extremt känslig sensor. Faktum är att det är en av de bästa på marknaden med 16 000 dpi. Är det 16 000 dpi? 16 000 dpi. Är det? Ja. 16 000 dpi. But wait, there's more! Förutom den snygga designen och ergonomin och så har den ju 12 knappar här på sidan som man kanske kan se här. På de här kan du mappa ut dina skills med hjälp av Razers programvara Razer Synapse. Alltså särskilt utvecklad för MMO, en otroligt bra mus som kommer ge dig många roliga timmar. Jag kan rekommendera den för jag använder den faktiskt själv. En bra musmatta är någonting som många missar. En seriös gamer vet om att det är viktigt att ha rätt typ av musmatta. Det handlar om storlek, tjocklek, motstånd och så vidare. Och olika musmattor passar olika typer av spel. Sen är det också utseendet såklart. Man vill ju att riggen ska se bra ut. Vi börjar med Razer Goliathus Control Medium. Så här ser den ut. En musmatta med mycket yta. Så att den musen registrerar väldigt mycket din rörelse på den. Det är lite mer motstånd och sagt mer känslighet för dig som föredrar precision. Den kan man jämföra direkt med Razer Goliathus Speed Large.
ser ut så här. Det är en stor musmatta, så vi kan veckla ut den här. Det är mycket mindre motstånd på den, det vill säga mycket högre hastighet. Det är perfekt för dig som kör med låg sensitivity, till exempel för FPS som Counter-Strike. Har stora rörelser och behöver mycket hastighet. Och när man vill maxpimpa sin setup, då köper man såklart en musmatta med RGB-belysning med olika typer av program. Här har vi då Corsair MM800 Polaris. Bra musmatta och häftigt som bara det. Så vad väntar du på? Jaha. Står du här och snackar gaming? Ja. Lirar inte du bronsfän? Noob. Så vad väntar du på? Med gamingprylar från Hobbex kan du pola noobs hårdare än någonsin. Bra, dåligt. Det var jättebra, Leo. Jättebra. Fantastiskt. Var riktigt gangster.